God morgon och välkomna! God morgon! Idag ska ni få hänga med oss på... Vad heter det? Marknad. Marknaden, ja. Marknaden. Så vi får se vad den innebär. Vi vet inte riktigt, men det ska tydligen vara lite av kokarnas specialitet på lördagar. Det är varenda lördag vi plockar med här. Er tittare så ni kan få se hur det ser ut här på Cookalens marknad. Vi får helt enkelt se vad den har att erbjuda, för att vi missar förra lådan för vi var lite sådär. Lite rötta. Bakfulla. Ja. Om man ska använda ren svenska. Så. Ja, bakfulla bara vi. Så att nu får ni hänga med här, se lite sekvenser och se lite hur det ser ut i stunden och lite där. Ni får hänga med helt enkelt och se vad de har att erbjuda. Vi vet inte själva vad de har. Nej, jag har aldrig varit här, så att det kommer bli... Ett nytt för oss. Det kommer bli intressant att se vad de har. Så häng med! Häng med! Awesome! Thank you! Alternativ överallt. BLT. Sen har vi, vet inte om det kombineras där. Det hade varit ganska konstig kombo måste jag säga. Jag träffar nu svenskar. Jag träffar svenskar, en från Stockholm, en från Gävle va? Ja. Swedish guy. Swedish guy, från ingenstans. Han hade en son, en av dem som var från Gävle. Han hade en son som jobbade på en skuta här nere. Ja, drömyrket, skuta. Skutan åkte mellan öarna och levererade mat. Ja, alla dessa fick betalt för det. Typ åka båt så här i paradiset och få betalt för det och leverera lite mat. Drömyrket eller vad säger du? Ja, det lät som ett riktigt drömyrke. Sitter vi här med våra maträtter. Ja, kebab och hjälpspiller på mig. Imorgon är kukisk kebab. Raro kebab, ja. Hur smakar den, grabbar? Ja, den är väldigt god faktiskt, men den spiller hela tiden här. Den är väldigt ihålig. Den är inte som hemma kanske. Den är inte som hemma, nej. Det är inte kebabkungen här inte. Så det gäller att trycka i sig den här satellet så att man inte spiller ner alla kläderna. För jag har redan spillt många gånger här. Vad har ni för innehåll i den då? Innehåll är, jag tror det är kebab, någon köttaktig kebab. Jag tror inte riktigt som kebab vi har hemma, men lite sallad. Svampsås. Ja, jag har också svampsås. Jag tror som hemma så Emil har fixat någon liten... Jag tog någon annan. Jag tog någon liten plate här. Det ser rätt slaskfrit får man ju säga. Men det är någon form av kött här. Det är pommes och ketchup standard. Sen har vi coleslaw, lite lamm och kyckling. Och så lite ris på det. Så den är rätt, ja, den är rätt standard. Men den är väldigt god. Hoppas jag på. Vi har käkat frukost idag. Vi tänkte att vi tar lite mat här på marknaden. Omgivning. Musik där borta. Musik i bakgrunden är alltid mysigt. Vi får lite stånd runt oss. Det är lite mysigt. Ja, så nu ska vi käka vår mat i ro här. Vi ser om vi överlever detta. Det var god mat. Så nu ska vi gå och leta lite armband. Kanske något halsband. Vi har väldigt fin utsikt. Väldigt fint utbud här av allt möjligt. Så det är bara att glida på. Chilla på. Bara njuta av tillvaron här i... Kära Rautongas. Yep. Sista dagen. Vad är det för då? Lördagsmat? Sista, ja. Sista. Dagarna innan vi drar vidare till Akutaki. Ja. When the lights are out and you stumble in the dark, you kept pushing on but then you went too far. When your ship has sailed and all your dreams are lost, everything is wrong, you feel like it's your fault. Just remember, I will be there for you, baby. Remember, there's nothing out there to get you, don't forget it. When life throws lemons, just call on me. To get you, don't forget it. To get you, don't
utbudet av denna marknaden. Ja, det var helt underbart faktiskt. Väldigt mysig, rätt ja. Stor, men det var... Ja, den är inte så jättestor, men vi bor i ett land med, vad är det, 10-15 000 invånare, så det är inte så... Ingen chock. Jag är rätt förvånad att det fanns så mycket folk här. Ja, faktiskt. Och att vi träffade några svenskar, det trodde vi inte heller. Så att, det var en trevlig dag här. Solen skiner som in i. Ja. Solen skiner. Vargen lyser upp fint och vackert där borta. Vi har inhandlat lite armband och halsband. Så det ska väl vara helt underbart att trycka på dem på armarna och halsen. Absolut, lite traditionella mönster och så vidare. Så det är underbart. Ja, det var. Så vi får helt enkelt tacka för oss den här gången. Ja, nu har ni fått se lite av Rarotonga-marknaden förhoppningsvis. Så det var helt underbart, väldigt trevligt. Ja, då vi hörs väl. Hörs vi nästa gång. Hej då.